Jag ska fråga om Charlie. Hur var det när du var? Ja, jag kan nog säga att jag är... Set my heart free. Jag ska fråga om Charlie. Hur var det när du var? Ja, jag kan nog säga att jag är rätt strängt uppfostrad. Och det hängde nog ihop med det att min mamma fick ett stort ansvar för sina 4 barn när pappa dog. Då hade hon 3 pojkar och så mig. Jag var 8 år. Jag fyllde det i samma vecka som pappa dog. Och jag var hemskt ledsen. Men jag hade 2 äldre bröder. En som var 20 år. Och en som gick på gymnasiet. Han var 15-16 år. Också en liten pojke på 1 år och 2 dagar. Då hade hon ett stort ansvar för att vi skulle bli riktiga människor, att de äldre fortsätter att sköta sig bra för att hon skulle kunna klara upp det. Och det som du tänker på kanske här om kärlek, det var mitt förhållande till pojkar. Då kan jag säga att jag var mycket med pojkar. Jag tyckte om att åka skridskor när vi hade någon is någon gång. Det var inte så ofta nere i Skåne att det blev is som man kunde åka på. Och skidor, det var uteslutet. Men vi hade en damm som vi åkte på. Där träffade jag många pojkar och var god vän med dem. Och jag minns så väl att jag var väl en 13-14 år. Det var en pojke som jag tyckte var så snäll och så trevlig. Han hjälpte mig med skridskorna. För det var sådana där som man skulle sätta fast med lösa remmar. Och så följde han mig hem ända till grinden. Och vi stod där och sa godnatt och sen så tänkte jag, nu så kramar han mig nog och kysser mig. Men vet du vad han sa? Jag tycker så hemskt bra om dig, sa han. Det är något konstigt med dig. Jag skulle ju aldrig kunna komma på idén att kyssa dig. Där fick jag. Det var inte roligt. Han tyckte det att jag var annorlunda. Men, ja. När jag sen hade tagit studenten och började att studera i Lund och träffade ganska snart efter några veckor där så träffade jag den som jag sedan 6 år senare gifte mig med. Och vi var väldigt förälskade och mycket fattiga. Och på den tiden så kunde inte man gifta sig förrän man hade ett jobb. Och vi hade långa studier. För egen del så studerade jag i 6 år innan. Vi flyttade från Lund och gifte oss 1939 och sedan flyttade vi till Dorotea 1941 och var mycket, mycket lyckliga för att vi för första gången hade en egen lägenhet. Förut hade vi ju varit i det rum som han hyrde i Lund. Gick du på dans? Nej. Jag fick aldrig gå på dans. Och jag kunde inte dansa. Och jag har inte kunnat lära mig mer än en enda dans, och det är vals.
gammal var du när du träffade Micke? Jag var... Nu ska jag visa. Men nu är det hemskt. Jag var 20 år. Jag hade tagit studenten samma år. Och han var ett år äldre. Och hade varit i Lund 2 år före mig. Han var från Västergötland. Hans pappa hade studerat i Lund. Och därför blev det att han också for till Lund, fastän han hade närmare till Uppsala. Och det var ju... Det var nog att vi skulle hitta varandra som gjorde det också. Jag tror på ödet. Ja. Nu tror jag inte jag kan säga något mer om det. Hur kändes det att vara kär? Ingenting. Hur kändes det att vara kär? Kan man beskriva det? Man kan inte beskriva det. Det är bara det att man är så glad. Nu är jag en människa som har lätt för att bli glad. Så att... jag tror att det är medfött. Olika sorts inställning på människor i hur det blir i livet. Många tycker det är besvärligt och det är tungt och det är motgångar. Och det har jag också haft. Både som barn och som vuxen. Men jag har kunnat komma ner på fötterna igen. Kan jag ju säga. Vad gjorde du och Micke när ni var unga? Stoppade det här. Jag hör för dåligt. Ska se mina... Vad gjorde du och Micke när ni var unga? Ja, hörde du. Som jag sa, att vi var fattiga. Vi hade inte mycket pengar. Så blev det mest att vi på... När vi tyckte vi kunde ta oss ledigt ifrån pluggandet, så tog vi våra cyklar och cyklade ut och tittade på landskapet i Skåne. Det är lätt att cykla där, för det är inte mycket backar. Och det finns så mycket vägar så man kan inte köra vilse. Man kommer alltid på rätt väg till slut, även om man har gjort en hel del omvägar. Så vi såg så mycket utav landskapet. Och det är ju mycket långa somrar och vårar där nere. Men det är förskräckligt dåliga vintrar. Men på hösten och på våren, då var vi nog ute nästan varenda söndag och undersökte landskapet. På vintern, då pluggade vi även på söndagarna. Man var tvungen att läsa flitigt för att klara tentamina och examen. Men det gick. Var träffade du Micke? Jag träffade honom i den föreläsningssalen som vi var i när vi läste. Vi började att läsa det året ett ämne som hette nordiska språk. Det betyder att man läste svenska, danska, norska och framförallt isländska. Och det skulle man då sedan tentera för olika professorer. Och när vi satt där i... Jag hade träffat en flicka som sen blev min allra bästa vän för livet. Och henne måste jag nämna vid namn, för att henne kan ni bli bekanta med också, fast två år sedan. Hon har nämligen skrivit många, många psalmer i vår nya psalmbok. Hon hette Britt Hallqvist. Ni vet, det står ju på
salverna i psalmboken mer som har skrivit dem. Och hon har väl skrivit ett 50-tal. Men då hade hon inte börjat skriva psalmer. Men hon var mycket lång. Hon var 13 centimeter längre än jag. Och jag räknades alltid som den längsta i klassen när jag gick i skolan. Och när vi skulle in till vår första lektion så blev det en väldigt trängsel där på trappan till universitetet. Och jag kände jag blev knuffad ut åt sidorna och jag kom inte ett enda trappsteg högre upp. Men så stod denna långa flickan där framför mig och rätt för det var så vände hon sig om och så flinade hon åt mig, skrattade åt mig och så sa hon, har du inga armbågar? Hon skulle göra så här. Och då så sa hon, hugg fast i mitt skärp. Hon hade en kappa med skärp på. Så jag höll tag i det och rätt vad det var så var vi inne. Och så frågade hon, vad ska du läsa? Jag ska läsa nordiska språk, sa jag. Ha, vad lyckat som, det ska jag också. Så följdes vi åt. Och hon bodde i stan så hon var inte inakkurerad eller hyrde något rum. Och hon fick sällskap hem med en av de här andra studenterna som var på föreläsningen. För de skulle gå till samma gata. Han hette Sven Nilsson. Och när de hade varit bekanta i en vecka så var de nog lite kära i varandra redan. Och så sa han, jag har en kusin som också är på de här föreläsningarna. Och det tyckte vi var väldigt intressant för då kunde jag kanske bli bekant med kusinen. Och det blev jag. Och det var Nicke Nils, det var Ingvar Nilsson. Nicke som alla säger precis som jag har mitt smeknamn. Mätt. Det har jag hetat sedan jag var 2-3 år. Och enligt vad mamma säger så uppfann jag det själv. Jag var döpt till Margareta. Och pappa och mamma kände mycket folk där vi bodde. Och det kom alla möjliga tanter och skulle titta på det här underbarnet som var fött. Och ingen av dem orkade säga Margareta, utan de kallade mig för Margit. Och Gittan. Ja, jag kommer nu inte ihåg alla. Jag försökte glömma dem för jag tyckte inte alls om de namnen. Men så hände det sig kanske inte bara en gång att jag inte lydde mamma. Mamma sa, kom nu var ett. Hon påstår att jag var 3 år då. Och jag satt på golvet och pillrade med någonting som var mycket viktigt och jag hade inte tid att gå och äta då inte. Pappa satt redan vid bordet och pojkarna. Och när jag inte kom då efter några minuter så röt mamma till. Hörde du inte vad jag sa att du skulle komma och äta? Och då påstod hon att jag sa så här. Mätt vill inte. Jag sa inget mer. Och pappa blev jätteglad, sa mamma. Han började hoppa upp. Nu har vi ju ett namn på flickan, sa han. Nu ska de inte få säga någonting annat. Men det konstiga var att mamma tyckte inte om det namnet. Om det var därför att hon hade varit arg på mig när jag sa det eller vad det vet jag inte. Men hon kallade mig hela sitt liv. Hon dog inte när hon hade fyllt 80 år. Kallade hon mig för Gittan. Jag hade 2 namn, eller 3. Skolan kallade jag mig. Fröknarna kallade mig för Margareta. Ja, det var början på Nickes och min historia. Så jag berättade en historia när han var inkallad.
Det var han nästan jämt under kriget då. Det här var ju... När vi träffades så var det 1933. Sen kom kriget och han var inkallad. Och så ringde han till mig. Jag var nere, kvar nere i Lund. Dagen före midsommarafton. Det är två dagar före midsommarafton. Och sa att vi får delet över midsommarhelgen. Sätt dig på tåget ikväll och kom upp och hälsa på. Ja, det ville jag ju gärna göra hellre än någonting annat. Men jag gick in till mamma och sa att det var Ingvar som ringde. Han ville att jag skulle åka upp till och ta nattåget ikväll och komma upp till morgon. Han skulle bli ledig på vid femtiden på eftermiddagen. Och då sa mamma bara helt lugnt, hur är det, har du några pengar, sa hon. Nej, sa jag, det har jag inte. Ja, jag har inga heller, sa hon. Och jag kände ju att jag blev hemskt ledsen. Men jag hade ju en cykel. Så jag sa till mamma, jag cyklar. Ja. Vi slängde ner en snygg klänning och ett par skor och några smörgåsar, rätt många smörgåsar, i en väska som jag spände på pakethållaren. Och så startade jag min cykeltur som gick över 32 mil. Och jag kom fram efter 24 timmar. Det var inte så dåligt cyklat, tyckte varken jag eller Inga. Vad tycker du? Nej, det var bra. 32 mil är inte så dåligt. Jag sov inte och vilade inte. Jag bara körde. Ja, det var en liten episod från Ingvars och min historia. Hade du slut på dina frågor? Nej, jag har en fråga till. Har du annat? Jag har en fråga till. Ja. Vad roade du och Nicke med? Vad roade du och Nicke med? Ja, hörru, det var inte mycket nöjen. Jag ska säga det att för några månader sedan när en av mina pojkar var hemma så sa han, det måste väl vara roligt för dig mamma nu när de kör alla de här gamla filmerna. De måste ha gått just när ni var i Lund, pappa och du. Ja, sa jag, det måste det ju varit. För de var inspelade under 30-talet och början på 40-talet. Men så satte jag mig, när jag tänkte djupt, då ligger jag för det mesta. Så det var väl när jag hade lagt mig på kvällen så tänkte jag. Hur många gånger var Ingvar och jag på bio under dessa 6 år? Och jag kom fram till att vi hade inte haft råd att gå med om 2 gånger. 2 filmer hade vi sett under de 6 åren. Han var äldsta sonen, nämligen i en barnskara på 9 barn som alla skulle ha sin utbildning ifrån, ja, vad vi skulle kalla här högstadiet och till universitet och högskolor, därför att det ville de. Det fick de, men det kostade ju pengar att ha så många barn. Nu ska vi se, hade du många syskon? Jaha, det har jag redan talat om egentligen. Ja. Det kom det med att jag hade, jag sa ju mamma hade 4 barn. Ja. Nej, det kanske du inte gjorde. Nej, det kan inte. Ja, då svarar vi på den. Och står det 2 gånger så klipper vi. Kom en gång. Du och dina mycket hemma. Ja, det kan vi slösa på. Hade du många syskon? Jag hade 3 syskon. 2 bröder som var mycket äldre. Min äldste bror var född 1901
och jag är född 1913, då kan du räkna ut att han var hur många år äldre än jag? 1 ifrån 13. Mm. 12 förstås. Det var 12 år äldre då. Och så var det en som var, då får vi ta det, som var 9 år äldre än jag. Och sen när jag var 7 år fick vi en liten bror. De två äldre, de levde normalt länge. De dog ungefär den åldern då människor dör. 70 års ålder. Ja, han var väl nästan 80 år, min äldste bror, när han dog. Och min lillebror, han dog när han var 13 år. Han hade fått blindtarmsinflammation och blev opererad i Lund. Och jag var och hälsade på honom flera gånger under den veckan han låg där. Och när jag kom, han opererades en lördag, och när jag kom nästa lördag så tyckte jag att han var så konstig. Han blev inte alls något särskilt glad över vad jag hade med mig. Jag hade med mig någon veckotidning som han brukade läsa. Det var sport. Och jag hade med mig en flaska med citronsaft som mamma brukar göra och som vi allihopa tyckte var så god att dricka, särskilt då på sommaren. Detta var i slutet på augusti. Men han låg kvar där. Operationen hade lyckats. Men på den tiden så fick man ligga kvar ganska länge. På måndagen ringde de från lasarettet och sa att de ville tala med mamma för att han hade blivit dålig. Och de frågade om det i vår familj eller släkt fanns någon som hade epilepsi. Det är en sjukdom som yttrar sig i att man plötsligt svimmar eller får ett anfall då man får ont i hela kroppen, och han hade sådana kramper. Och mamma sa det att inte så vitt hon visste någonting så fanns det någon sån i släkten. Ja, doktorn ville att hon skulle komma in. Vi bodde utanför Lund då. Hon skulle komma in så de fick tala med henne. Och mamma och jag följdes åt, jag var ju vuxen då, så jag. Mamma ville ha mig med. Och då så såg vi hur sjuk han var. De hade satt upp galler på sidorna utav hans säng så att inte han skulle ramla ut när han fick de där anfallen, krampanfall som skakade hela pojken. Och de höll fast vid detta, att detta var epilepsi. Men nästa dag, så ja, vi fick ligga där över natten. Och vi skulle få ligga där så länge vi ville. De sa inte rent ut så länge han levde, men det blev ju så. Och nästa dag så kom en annan läkare och sa att de hade tagit fel. Det var inte så, utan det var han hade fått allmän blodförgiftning. Och det får man om inte, för att uttrycka sig på vanligt språk, om inte man kan kissa. Om man går och bär kisset i kroppen utan att det kommer ut. Och det hade tydligen blivit så att ingen hade antecknat på den lappen som man alltid ska skriva upp hur mycket febern är och ja, annat, om de har ätit och druckit och allting är i ordning. Ingen hade sett att han inte hade kissat efter operationen, och det var ju då 10 dagar och han dog sedan på torsdagen. Det var
hemskt svårt för mamma. Mm. Och för mig. Men det är klart att det var värst för mamma. För hon hade... Ja. Där, vi bromsade. Ja, ja. Jag säger inte mer i detta. Att det var hemskt svårt för henne och för mig. Han dog. Brukade du och dina syskon hjälpa till mycket hemma? Ja, särskilt jag. Eftersom jag... jag bodde hemma. Under många år. Ända tills jag hade börjat. Eller nästan... var färdig med min examen. Vi bodde 1918 så byggde pappa en villa. Ja, han byggde den inte själv, men alltså byggde en villa med som var mycket stor. Han visste väl inte då att han bara hade några få år att leva själv. Han köpte då en tomt som var så stor att han delade den i tre delar. Delen i mitten där byggdes huset. På en av de där delarna så planterades äppelträd. Och på den tredje, den skänkte han till ungdomarna i den här byn att de skulle ha till idrottsplats. Så där hade de hade ingen längre bana än 60 meter. Men de hade höjdhopp och längdhopp och spjutkastning och diskus. Och så kunde de spela fotboll där också. Och det var mycket, mycket roligt man hade på den där banan. Och särskilt var det väl pojkarna i byn som... Det var inte så vanligt att flickor idrottade på den tiden. Ja, vad du sa det. Jo, och då, den där trädgården, den var väldigt stor och väldigt jobbig. Och den skötte jag under den tiden när jag var så pass stor. Ja, det var så att jag kunde göra det. Det var väl, jag var nog 12 år när jag började. Och sköta de där, både äppelträden och prydnadsträdgården som var runt huset. Och det var ganska stort. Jag har letat här efter några foton så ni skulle fått se det, men jag kunde inte hitta dem idag. Och mina föräldrar kan jag inte säga att de hjälpte till. Pappa hade sitt arbete i Malmö. Han hade ett eget företag. En grossistfirma och där arbetade han väl från 9 till 6 ungefär. Och sen kom han hem och lekte med sina barn, i synnerhet med mig och sen med den lilla. Men han var ju bara ett år när pappa dog, så det blev ju ändå så mycket. Det var jag som pappa lekte med. Och så mamma, hon var ju i huset hela tiden. Men jag får ju nog säga att hon var ganska bortskämd. För vi hade två stycken hembiträden. Jungfru eller vad man kallar det. Pivor sa vi aldrig. Jag har aldrig använt det ordet om hemhjälpen. Men så hon behövde inte arbeta så mycket. Men hon sydde och broderade. Den här, det är det sista hon har gjort innan hon dog och då var hon 80 år. Och den här tycker jag, tittar man noga så ser man att det inte är så hemskt fint gjort. Men det var säkert inte lätt att göra. Sånt kunde hon. Och så sjöng hon, vi hade piano och de spelade och sjöng pappa, mamma och... Så, men jag kan inte säga att de egentligen gjorde något arbete hemma. De
Då var den frågan besvarad. Hade ni ladugård? Nej, vi hade bara en hund. Först hade vi en vit spets. Som det är lapphund säger de också ibland om dem. En vit liten. Och sedan skaffade de en hund som jag vet inte rasen. Han var brun med ljusa prickar på. Och den lekte jag med och tyckte väldigt mycket om. Men sen när mamma blev ensam så ville hon inte ha en hund att sköta. Då hade hon inte råd att ha. Hon hade inte råd att ha varken hemhjälp eller någonting annat. Utan vi gav bort hunden och sparade några kronor för det. Ja, hade vi något mer? Hur många var ni i familjen? Ja, vi var ju sex när vi var innan några dog. Pappa dog ju först och sen dog lillebror 12 år senare. Och sen, som jag sa här, mina äldre bröder, de uppnådde vanlig dödsålder. Kanske till och med att min äldste bror var lite ovanligt. Han hade fyllt 80 år när han dog. Och min andra bror var något yngre. Ska vi ta en fråga till? Eller hade du slut? Jag har två till. Hade ni många djur? Djur? Ja, nej, vi hade bara de där hundarna, först den ena och sen den andra. Men i och med att pappa gick så gav mamma bort hunden. Jag tror inte hon sålde den, men hon gav bort den. Var det mer? Ja. Hjälpte dina föräldrar ofta till att städa? Nej, det gjorde de inte. Ja, mamma städade nog, om vi nu ska säga, i finrummet. Det var ett stort hus som pappa byggde. Det var fem stora rum nere och ett kök. Och så fanns det ett särskilt kök där man skalade potatis och gjorde i ordning grönsaker. Så det var mycket stor yta på det. Och uppe så var det sex sovrum och en hall i mitten. Och nere i det så kallade finrummet, där städade nog mamma, det tror jag. Hon var rädd om sakerna. Det fanns saker utav fint glas och kristall. Och det fanns hemskt fina tavlor på väggarna som hon dammtorkade själv. Jag talar nu högt, hör du, för att jag vet att jag är döv. Hur såg skolan ut? Menar du den skolan som jag gick i? Ja, när du var liten. Ja, inte när jag blev lärare här i. Nej, för det vet vi inte. Jag måste dra en rätt lång historia, höll jag på att säga. Jag ska försöka att dra ihop det. Det fanns i Sverige, när jag var i skolåldern och skulle börja skola, så fanns det ju folkskola. Det hade funnits sedan mitten på 1800-talet att alla barn skulle gå i skolan. Och sen så blev det ju då skolor som inte bara lärde barn att läsa och räkna och skriva, utan när man fick lära sig språk och andra studier som inte ingick i grundskolan, kemi och fysik och sådant.
Pappa ville att vi allesammans skulle få gå så högt som vi kunde, som huvudet räckte. Om vi hade begåvning nog till det. Själv hade han bara gått i den folkskolan på landet. Hans föräldrar var jordbrukare och hade ett ganska stort jordbruk. Och hade tre, han hade två bröder, men ingen av de tre ville stanna hemma och sköta något jordbruk, utan de gav sig ut i världen. Han gick och fick handelsutbildning och han var säkert språkbegåvad, för han lärde sig sedan själv tyska så att han kunde resa till Tyskland och göra affärer utan att han behövde ha någon hjälp för att göra sig förstådd. Och då ville han att vi skulle få en sån utbildning, att vi kunde klara oss i världen. Och då, för flickor så fanns det särskilda skolor och för pojkar var det särskilda pojkar. Alltså efter man hade gått i folkskolan, då gick pojkar och flickor tillsammans, men sen så blev det särskilda flickor, särskilda pojkskolor. Och jag kom in på, när jag skulle börja skolan, som ville mamma och pappa att jag redan då skulle få gå och läsa bara ihop med flickor. Men det fanns ju inte där vi bodde. Men en lärarinna som hade kommit och bosatt sig därför att hon hade en fästman som arbetade där. Hon sa att hon skulle gärna ta några elever och undervisa i småskolan då. Så jag gick två år hos henne och lärde mig att läsa och skriva och räkna så mycket som man väl hann. Sen dog pappa ju då när jag skulle börja tredje året. Och pappa hade sagt när han förstod att han skulle dö, att barnen ska ha sin utbildning som vi har bestämt. De får inte sluta om de nu tycker det. Och då tänkte han nog på min mellanbror, för han var väldigt less och ville sluta gymnasiet. Men han fick inte det från mamma. Och då var det jag som var tur och skulle ha skola. Så skulle jag gå in i Malmö på en skola som var bara för flickor, och den hette Stenkulas skola. Stenkula är ju ett ganska kufiskt namn på en skola, men det var så att den som startade skolan hette Stenkula i efternamn. Och den som blev min bästa vän under de första 9 skolåren, hon hette också Stenkula, var släkt med den där som hade grundat skolan. Ja, det var en liten parentes. Och så skulle jag ha prov för att få komma in på skolan, eftersom jag inte hade gått i riktig skola förut. Och det var många andra som skulle göra det, så den dagen som det var prov så jag fick åka in själv till stan och jag hittade till skolan. Jag frågade två poliser, för jag tänkte det. Nu frågar jag den polisen hur man ska gå för att komma dit. Och sen såg jag en polis lite längre bort. Då frågade jag honom också. Då tänkte jag, säger de likadant bägge två så är det nog rätt. Och så gick jag. Och då var jag ju 8 år. Och när jag kom dit så var det en massa flickor på gården som sprang runt och skrek och hojtade. Det var i maj månad. Och så plötsligt så ringde det. Och då rusade allihopa in genom ytterdörrarna och fortsatte in i en stor sal. Och jag följde med. Och så började förhör. Vi fick ha
räkning på papper och huvudräkning och rättskrivning och... Och så blev det frukostrast. Och jag hade med mig ett par smörgåsar och det, de åt jag. Och de andra, de hade också någonting med sig som de åt. Och sen gick vi in igen. Och när vi har kommit in kanske 10 minuter i den första lektionen efter frukostrasten, så kom det in en lärarinna och röt och skrek och fäktade. Och vad gjorde, fäktade hon efter? Finns det någon här som heter Margareta Fredin? Jag hörde inte först att det var mig hon hojtade efter, utan jag hörde bara att hon hojtade. Och så skrek hon en gång till. Och då räckte jag upp handen. Jag satt allra längst bak, för jag var så blyg för alla de andra. Och så kom hon ner och ryckte mig i armen och började och gräla. Varför har du gått hit? Ja, jag kunde inte säga. Jag trodde jag skulle dit. Ja. Du skulle ju inte alls hit. Du skulle till ett annat klassrum. Nåja, sen gick hon fram till den lärarinnan som hade lektionen och började prata lite lugnt med henne. Och så kom de tydligen överens om att de skulle titta på mina prov. Och om de var godkända så skulle jag få hoppa över den där tredje klassen. Och det visade sig att jag hade svarat rätt på alla frågor. Och så kom jag in i ettan i det åttaåriga. Så ska man gå 8 år sen. Och då var den skolplanen, nu tar jag bara det, för det är det enda som skiljer ifrån modern skola, det är det att vi började med tyska i första klassen, utom de andra vanliga ämnena, svenska och räkning och geografi och historia och allt det där. Och sen det fjärde året man gick, då började man med engelska. Och då hade man då 2 språk att läsa. Och i 6:e klassen då började man med franska. Och så läste man det tills man hade gått ut 8:e klassen. Och då hade man ganska bra språkkunskaper. Så att om man hade velat komma in på gymnasiet kunde man ha gjort det redan efter 6:an. Därför att då låg vi i samma nivå med som de som gick på gymnasiet. Men jag hade aldrig trott att vi skulle få råd att gå på gymnasiet. Därför att de var bara privata. Det var privata med mycket höga terminsavgifter. Man fick betala väl bortåt 1 000 kronor varje termin för att få gå där. Och det var uteslutet. Vi hade inga pengar för det. Och... Men utan jag gick ut 8:an och så tänkte jag, alltid får jag väl något arbete. Jag tänkte bli trädgårdsmästare. Men då kom min äldste bror hem och så sa han, det är klart att hon ska läsa vidare och ta studenten. Och han lovade att han skulle hjälpa till med lite pengar. Förresten, under hela den 8-åriga tiden på skolan, då hade jag fått en fri plats. Jag behövde inte betala för mig. Och det hade mamma bett. Mamma hade skrivit och frågat om jag kunde få en fri plats. Och jag var den enda på hela skolan som inte betalade avgift. Och jag skämdes väldigt mycket var gång de skulle... Alla skulle gå och lämna fram sina pengar. Det kom ett par farbröder och satte sig vid ett bord. Den ena sa namnet och den andra tog pengarna. Och så kom det fram till Margareta Fredin. Och där stod jag. Och så tittade de på mig. Och det han som skulle ha pengarna, han räckte fram handen. Då sa jag, jag har fri plats. Ja visst, ja, det är du som har fri plats, sa han då så högt och ljudligt. Och jag skämdes väldigt mycket för det. Och det var ju dumt, jag hade ju inte gjort något ont. Men
Man är lite känslig för att inte vara som alla andra. Och då tänkte jag att till den där skolan med gymnasiet, där får man inga friplatser. Utan jag hade bestämt mig nästan för att bli trädgårdsmästare. Men så sa min bror att han skulle sätta i pengar emellan. Men förstår du, någon gång i livet så har man en omåttlig tur. Ett år tidigare, alltså jag gick ut åttan där 1930, 1929 hade de inrättat ett statens gymnasium, och där var det inga avgifter. Utan i statens skola gick man precis som man hade gått i folkskolan. Så då kom jag in där och så tog jag studenten efter 3 år och jag gick latinlinjen. Och då läste man latin i 3 år. Och så är det man tyska, engelska, franska också. Ja. Och så tog jag studenten, ja, då sa jag ju. Vad fanns för ämnen? Vad det var för ämnen? Ja. Ja, jag nästan har räknat upp dem. Om de kom in på bandet så var det de vanliga svenska, historia, geografi, kemi, fysik. Fast det var hemskt dålig undervisning på den där 8-åriga skolan i kemi och fysik, för jag tror inte lärarinnan kunde så läst mycket heller. Men jag tänkte inte bli varken kemist eller fysiker, så jag led inte av det. Och sen så var det ju då språken. Det var väldigt mycket, ja, det var ju räkning naturligtvis också. Och uppsatsskrivning. Utan det är dags, man la ner mycket arbete på språken, och det hade jag nytta av sedan när jag kom på gymnasiet. Och då kunde man lite i alla fall. Och så var det gymnasium som jag sa i 3 år. Och det nya det var latinet. Och det var roligt, faktiskt. Ska vi fråga någon mer på det? Ja, vad var roligast, tråkigast i skolan? Tråkigast? Ja, jo, det var geografi. För vi hade en lärarinna där som säkert inte var utbildad lärare. Och hon var helt enkelt okunnig. Och sen hade hon såna underliga, barnsliga fantasier om när hon läste statistik till exempel. Hon skulle säga att i Sverige där är det bara var 20:e person som har råd att hålla sig med bil. I Amerika är det var 3:e person. Så sa hon inte så att man för, som man säger när man redovisar en statistik. Man behöver inte göra det konstiga, man säger som jag att det är så många procent som har råd till det och andra har inte. I det landet och i Tyskland och i Danmark och så vidare. Utan hon uttryckte sig så att i Sverige så är de 3 i varje bil. Eller de är 5. Och så gick hon igenom allihopa bort i Asien och Indien. Och i Indien så är det 4 000 i varje bil. Och vi tyckte ju att hon var förfärligt löjlig. Och ja, hon var en dålig lärare. Det är nog det sämsta jag har haft. Annars var det bra lärare allihop. Har du med? Jag hade fler, men de har redan... Har jag redan besvarat? Ja, då tar vi inte dem om igen. Ja. Det gick ju bra för oss. Då får Martin fortsätta. Ja. Hade ni en bil? Ja, hörde du. Det hade vi. Pappa hade till och med 2 bilar. Han hade en
familjebil där vi rymdes allihopa. Ja, lillebror var inte med då. Nej, det var innan han var född. Jag tror han köpte bil omkring 1912. Han hade den när det stora första världskriget bröt ut 1914. Då hade han bil. Och vi gjorde många bilturer, jag minns. Ja, inte för jag var född naturligtvis, men jag minns 1915 och 1916. Då gjorde vi biltur i Sverige. Vi var i Dalarna och vi var i Värmland och vi var till och med uppe i Jämtland. Och sen hade pappa ju sitt hem som vi for till, och han det var utanför Helsingborg, det var en 6-7 mil hemifrån, så det, där for vi ofta på söndagarna. Och då hade vi den stora bilen. Och den lilla bilen hade han om han skulle bara köra ensam in till jobbet. Och sedan när min bror, den äldste, var, ja, han var väl 16 år, då fick han köra den lilla bilen, för de hade, det fanns inga körkort på den tiden. Mm. Åtminstone hade inte de någon. Och men så blev det ju, när det blev, då hade det varit krig några år, så fick bara de som måste ha bensin för sitt yrke fick tilldelning av bensin. Så pappa som bara hade sina bilar för att roa familjen med, kan man ju säga, och han kunde åka tåg till jobbet, så fick han ingen bensin och då sålde han bilarna. Och det var 1916. Och så byggde han då huset 1917. Sen var det ju aldrig tal om någon bil förrän när mina bröder blev stora och skaffade sig själv. Så var det med bilen. Hur var det med sen? Hade du spark eller cykel? Cykel hade jag. Men spark, jo, jag skulle säga spark är ett okänt begrepp i Skåne. Nej, det var det visst inte. De hade en spark. För att jag har ett foto som är taget, ja, alldeles när jag var då kanske 2 år. Och då står jag på, de har ställt mig på sparken på sätet, så jag står och håller mig i baklänges på sparken bara för att visa att det kunde vara snö i Skåne. Och jag har det fotot kvar. Det var alldeles, man kan säga att det är tjock snö, och så står jag på sparken där. Så att spark, det hade vi också. Och cykel hade jag. Eller, jag cyklade på mina bröder cyklar först, och sen hade pappa ju också efterlämnat en cykel, så den hade jag. Men jag fick min egen cykel när jag hade haft extra jobb på sommaren, så köpte jag en cykel. Och det minns jag att det var det året jag konfirmerades, så att jag måste ha varit bara 17 år tror jag var, innan jag hade en egen cykel. Och stark i benen var jag. Däremot mycket sämre i armarna. Jag har aldrig varit någon duktig på att kasta. Har du mer? Hade du många leksaker? Ja, så länge pappa levde. Jag hade mycket leksaker. Jag hade mycket dockor. Och sen hade jag mycket böcker. Pappa läste en saga för mig, eller berättade en saga, om det var lite omväxlande. Varenda kväll, för han bar upp mig då på övervåningen och nattade mig när vi hade ätit middag. Åt middag vid 6-tiden när alla hade kommit hem, och sen var det ju dags för små barn att lägga sig. Men han
Jag kan inte minnas att han var hemma en enda gång utan att han läste den där sagan för mig. Så han var en väldigt snäll pappa. Jag tror han var ovanlig för den tiden, för att då var det ju mammorna som skötte om barnen nästan uteslutande. Han var en underbar människa. Ja, har du mer? Vad lekte du mest med? Jo, jag lekte nog mest med dockorna jag hade fått. Och sen så tyckte jag om att skriva. Det sista, pappa var född den 12 januari, så han hade sin födelsedag väldigt nära jul. Och jag minns inte vad jag gav honom i julklapp, men jag minns att den sista födelsedagen han levde, då skrev jag en saga till honom. Som jag hade klippt sönder då några pappersark och sånt. Jag satt ihop med en knappnål, du vet, man viker ihop och gör en bok. Och den sagan hette... vad hette den? Ja, den... Sagan om... Det stora morotstrollet, det var det. Det är den enda bok jag har gett ut. Jaha, då var vi färdiga. Hade du många kompisar? Hör du, jag hade många kompisar på det sättet att jag gick ju i stora klasser. Ja, vi var väl ibland 30 stycken. Men vi var minst 25 i varje klass. Men du förstår, jag bodde inte i Malmö då när jag gick i skolan, utan jag, när klockan var 3:30 slutade skolan, 4:00 gick det tåg hem och sen var jag hemma resten av kvällen. Och det gjorde att jag var ju aldrig tillbaka eller tillsammans med mina klasskamrater på fritiden egentligen. Jag kunde inte stanna kvar 3:30, för vad skulle jag då ta vägen? Och fara tillbaka, ja det blev inte många gånger. Så jag hade inte kompisar på det sättet. De där flickorna när vi sen blev i 17-årsåldern, 16-17 år, så ville ju flickorna gå om på kvällarna och träffa grabbarna utanför kondis och sånt i stan. Men det var jag aldrig med om, därför att då var jag hemma. Men jag var god vän med alla. Jag tror jag kan säga att jag har hemskt lätt för att bli vän med folk. Ja, jag tror det. Sen kan det ju hända att de tröttnar på mig. Det vet jag inte. Men för jag pratar alltid för mycket. Men vi hade ju rasterna, vi hade frukostrasterna, då lekte vi ju tillsammans i skolan och så att jag kan inte känna att jag kände mig utanför. Och så hade jag då en flicka som, eller en kamrat, som åkte halva vägen. Från Malmö så heter nästa hållplats eller station Arlöv. Och sen kommer Åkarp. Och i Åkarp bodde jag, det var en mil från stan. Och i Arlöv bodde Lisa Stenkula. Och vi höll ju ihop väldigt mycket då. Och vi kunde ju cykla till varandra när vi blev lite större, så vi fick vara på stora landsvägen för våra föräldrar. Men det var egentligen den enda som jag då var med på fritiden. Ja, får jag då också ta tillfället i akt och tacka dig så mycket, Mett. Och dessutom be om ursäkt, i förtexten så satt jag inget H utan bara M-E-T. Jag visste inte bättre.
Men hjärtligt tack för oss, och nu ska eleverna tillbaka klockan 10 till skolan. Jaha. Så där får vi avbryta. Ja. Tack så mycket. Ja, tack ska ni ha. Det var roligt att se er igen. Ja, det kan vi då se. Mäte är samma. När hon är 3 år och sitter mellan sina bröder där. Titta så glada de ser ut. De måste ju ha älskat en liten syster. Ja. Har vi då en annan bild på Mett vid ungefär samma tidpunkt. Hon har samma hårband kan man se. 3 år. Då Mets man, när han är ju 75 års ålder, fortfarande fullt vital. Den här bilden är då tagen 1,5 år innan han dog. Haldo har bett mig att jag skulle berätta om hur det var att komma till Dorotea och hur vi hade det första tiden. Men det har jag redan skrivit lite grann om i Dorotea-krönikan. Årgång 97. Och där kan ni hitta det och läsa om det. På sidan 56 i Dorotea krönikan 1997. Ja, jag har suttit och pratat med Mett här och det är ju fantastiskt intressant. Hon har mycket att tala om för oss nutidsmänniskor. Men jag tror vi får nöja oss här för idag. Och ja, som sagt, vi har Dorotea-krönikan. Vi kan läsa det och kanske får jag anledning att återkomma. Och med det vill jag tacka så hjärtligt från Dorotea Lokal TV. Tack så mycket, Mett. Tack. Ja, på vägen ut och hem passar jag på att ta denna avskedsbild då av Kajsa Bergström. Kvist. Bergqvist, ursäkta. Ja, du får klippa. Kajsa Bergqvist.